Åh, oh shit, den där. Åh, motorsågen, motorsåg! Ja, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Åh, fan, jag träffar min pil, jag kommer till er nu. Kom till mig, kom till mig. Jag försöker. Så! Ja! Jag hade ett HP. Ett HP. Jag hade typ 20. 5 kills fick jag. Jävlar. Vad får man för vinnare? Få grejer typ. Lite mer rare grejer tror jag där.